vi har 54. Just det, kanske ska spänna fast dem också. Vädra. Ska slå på värmen? Nej, tack. Ja, smidigt det är när man skriver tiderna själv. Åh, jävlar, vilka höl. Får du kämpa dig upp. Fan, vad jobbar det. Jag får ju ha hydraulisk i den här. Ska det vara mycket lättare att hålla här? 30. Ja, då slipper du sitta knät på mig. Precis. Så kör du som du har gjort hittills, så går det bra. 5, 4, 3, 2, 1, stopp. Kom igen, Håkan. Full fart fram. Kom igen. Det går bra, det går bra. Så har vi snabbt vägskäl, höger, vänster menar jag. Det var jag som sa fel. Snyggt jobbat. Kommer en vänsterkurva här. Upp över krön, sen tar det höger efter krönet. Kom igen, kom igen, kom igen. Snyggt kört, Håkan. Kom igen, kom igen. Snyggt kört. Härligt, Håkan. Kom igen, kom igen. Det går bra, det går bra, det går bra. Snyggt kört. Här har vi höger över krön, sprätt. Det går bra, det går bra. Snyggt kört, håll, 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 håll. Vägskäl vänster. Håll i bara, håll i bara. Bra. Snyggt kört, Håkan. Här har vi snabbt vägskäl höger. Snyggt kört, Håkan. Det går bra. Kör bra nu. Här kommer den vänster. Snyggt kört. Härligt, och där var vi i mål. Snyggt kört.